Vad gör du? Dansar! Varför det? Va? Jo, för det är coolt. Okej. Man måste ju vara cool. Då får man smiska stek. Stek? Ja, stek. Vad fan är det för fel på dig? Hej allihopa! Hej. Hej. Vad är hans problem? Fråga inte. Var något speciellt som du ville? Jo, jag tänkte be om ett råd. Hur gör man för att bli av med en gammal flamma? Flamma? Du menar som en gammal pojkvän? Nej, alltså som en gammal... Nej, fan! Kom han igen. Hallå där, snäckan! Jävla gubbsnusk! Bort från mig! Oh. Nej, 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 nej!